att det inte är långt kvar innan de kommer och tar den och sätter den på dårhuset. Och där får man sitta utan gitarr till och med, trots att det är vatten i den. Men jag tar just här på gitarren och hör det plask, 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 plask. Åh, vad värdelöst livet kan vara mitt i sommaren. Och så hör jag med rösten här, jag bara tänker nej, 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 jag måste komma med 20, 21, 22, 23. Det här är för lite att gå under och bli vansinnig i 19-årsåldern. Och så lägger jag gitarren så här och så försöker jag höra vad fan det är för någonting. Så kommer det ut. Jag kan inte riktigt höra vad det är. Det är någonting där inuti. Klosch, plosch, plosch. Och sen så hör jag ändå när jag lägger närmare till så. Är det kärlek du har? Så kärleken här du har ämnat av vårt drag, vårt första steg. Några blickar, några ord.